Wilmer Backlundin från Stockholm. Välkommen! Tack snälla. Tack. Vad innebär det att leva life? Nej, men jag tänker att det bara är lite så här Kourtney Kardashian. I'm just living life. Ja. Alltså så. Man bara existerar, gör sin grej och ja, nu hamnar jag här liksom. Det är väl att leva life, eller? Verkligen. Ja. TikTok-influencer. Jag lägger ut lite där. Ja. Alltså berätta lite om vad som händer i min skeva vardag, sådär. Wilmer, nu ser vi efter om du har vad som krävs för att bli miljonär.